Då såg jag en bild av en flicka och som skadskjuten kråka i fan. Hon springer sin väg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Och hon springer med fladdrande lockar. Hon springer på taniga ben. Och hon hoppas och tror, hon bönar, hon ber att det inte ska vara för sent. Och flickan är liten och hennes hår är så ljus och hennes kind är så flämtande röd. Kraxande svart och om en stund är den alldeles död. Men flickan hon sticker för livet och som skadskjuten får i fan. Hon springer mot trygghet och värme för det som är riktigt och sant. Och hon springer med lindrande ögon. Att det är sant, det som pappa har sagt, att just liv är aldrig för sent. Yeah.